Ullared Boris inlagd på sjukhus efter dubbelsidig lunginflammation. Bors Lennerhov, känd från tv-serien Ullared, hade tidigare cancer. Nu berättar han att han fick uppsöka akut vård efter att drabbats av dubbelsidig lunginflammation. Jag hade fått varbildning i lungan, säger Boris till Hänt. I programmet Ullared fick vi följa ett härligt gäng som antingen jobbade eller brukade shoppa på varuhuset GKC i Ullared. Två av profilerna som kom att bli riktiga tv-stjärnor genom serien är Ola Conny Wallgren, 59, och Morgan Karlsson, 50. Även shoppingvaruhusets dåvarande vd Boris Lennerhov, 67, medverkade i programmet. År 2021 ersattes Boris av den nya vdn Patrik Levin och, bara för några dagar sedan, valde Boris även att lämna sin roll som styrelseledamot. Han berättade då för Hänt att han skulle fokusera på sig själv och sin hälsa. Ullared-profilen akut sjuk, inlagd på sjukhus efter kampen, varbildning i lungan. Året var 2014 när Boris fick veta att han hade cancertumörer i lymfkörtlarna och mjälten. Som tur var gick allt bra vid tidpunkten, men nu visar sig Boris tvingats uppsöka vård igen, denna gång på grund av problem med lungorna. I en intervju med Hänt berättar Boris om den okända sjukdomskampen. Jag mår för dagen väldigt bra, så det är inga problem med det. Men jag hade ju cancer för ett par år sedan, det gick ju bra till slut. I vintras åkte jag på en dubbelsidig lunginflammation som var rätt besvärlig. Att lämna Ullared. Idag mår Boris bra och nu väntar en härlig sommar som han ska tillbringa mestadels i semesterlägenheten på Mallorca. Jag ska vara mer på Mallorca, vi har haft en lägenhet där länge men det har knappt blivit av, så nu är det dags. Sen har jag barn och 5 barnbarn, så det är rätt trevligt att också umgås med. De är också med oss på Mallorca mellan varven, så det blir inga problem med att få tiden att gå.